kommer en bil och kör över den sen. Akta nu stolpen här framåt. Alltså det är det. Ja. Vänta, jag öppnar soptunnan. Ja, det var en liten bit kvar till vägen, annars tycker jag det var bra. Det var att grus krossar mindre än betongen, om du nu skulle dra i fel spark. Men den där lastbilen då? Ja, vi väntar på den. Då går inte ditt batteri där snart. Jag tror det. Ja, klipp dem. Klipp dem. Vilken lastbil? Nej, men var inte rädd för mig nu. Stanna kvar. Ja, höger. Höger kan det vara. Nu sticker den. Yeah. Ja, sätt ner den.